Välkomna till den här tredje föreläsningen i kursen som handlar om kryptering. Idag ska vi gå igenom kryptotekniker och vi ska titta lite speciellt på ett par av dem. Det symmetriska kryptot som heter DES och det asymmetriska kryptot som heter RSA. Vad är då kryptoteknik för något? Ja, kryptotekniker är olika tekniker för att skydda skrift och kommunikation. Alternativet till krypto är steganografi. Steganografi handlar istället om att dölja skrift och kommunikation. Ett exempel på steganografi skulle kunna tänkas vara att vi skriver ett meddelande på ett vitt papper med hjälp av citron. Vi tar saften ifrån en citron och skriver på ett papper och det här meddelandet förblir dolt. När man däremot kör ett strykjärn över detta papper så dyker texten fram. Det här är ett exempel på en stenografisk teknik. Vi döljer vår skrift. Kryptografi använder vi alltså för att skydda skrift och kommunikation. Det vi ser framför oss här på bilden är det legendariska Caesar-skiffret. I Caesar-skiffer så ser man till att förflytta bokstäver i alfabetet. Om jag utgår ifrån originaltexten, klartexten som lyder ett hemligt meddelande, så kan jag Caesar-kryptera detta till BQQ, EBJ och så vidare. För att genomföra Caesar-kryptering på den här texten tar jag varje bokstav i klartextmeddelandet. Jag börjar med bokstaven E. Jag förskjuter bokstaven E tre steg bakåt i alfabetet och landar på bokstaven B. Jag fortsätter således och tar bokstaven T, flyttar bak den i alfabetet och landar på bokstaven Q och så vidare och så vidare. Efter det att jag har gått igenom det här på samtliga bokstäver har jag mitt krypterade meddelande BQQ, EBJ, IFQD. Observera nu att om någon utomstående part får tag i det här meddelandet så kan de inte förstå vad det innebär. Och det är precis det som kryptografi går ut på. Parter som inte har med kommunikationen att göra ska kunna få tag i meddelandet. Men det är först om man vet vad man ska göra med meddelandet som det kan få någon innebörd. Vem behöver då kryptoteknik? Ja, tills för inte så många år sedan så var det bara diplomater, militärer och stater som behövde kunna använda sig av krypteringstekniker. Det fanns ingen anledning för så kallat vanligt folk att använda sig av kryptografiska tekniker. Det här har ändrat sig radikalt. Nu för tiden behöver alla människor kryptotekniker. En vanlig dag använder man sig av massvis med olika former av kryptotekniker. Inte minst vid datorarbete naturligtvis, men även andra uppgifter som att till exempel anmäla sjukförsäkring, ta ut pengar på en bankomat, beställa biobiljetter. Alla människor använder numera kryptotekniker. Anledningen till att man numera använder sig av så pass mycket kryptotekniker är kanske framförallt att all kommunikation numera sker över osäkra kanaler som till exempel internet i elektronisk form. De traditionella metoderna man har använt sig av för att kontrollera äktheten, till exempel namnteckningar och röster och så vidare, den fungerar av naturliga skäl inte just på datakommunikation. Därför har man blivit tvungen att på något sätt digitalisera kommunikationen. Och den här digitaliserade kommunikationen kan vi då således skydda med hjälp av olika kryptografiska system.
Normalt sett så består en krypteringsprocess av 5 stycken olika komponenter. Vi har vår klartext, det vill säga meddelandet som vi önskar att på något sätt skydda. Vi har en krypteringsalgoritm. Krypteringsalgoritmen är det vi använder oss av för att förändra vår klartext till något annat. Det som vi vill förändra klartexten till genom krypteringsalgoritmen är en krypterad text. För att kunna ta oss ifrån en klartext till en krypterad text behöver vi 2 saker. Vi behöver en krypteringsalgoritm, det vill säga en beskrivning på hur vi ska göra. Och vi behöver en hemlig nyckel. Denna hemliga nyckel är det sättet som gör just vår förändring av klartexten unik. När mottagaren sedan får meddelandet behöver mottagaren en dekrypteringsalgoritm. Dekrypteringsalgoritmen brukar normalt sett fungera på samma sätt som krypteringsalgoritmen, med den skillnaden att vi kör krypteringsalgoritmen baklänge så att säga. I en vanlig kryptografisk process använder vi samma hemliga nyckel både för krypteringen och för dekrypteringen. För Caesar-skiffrets skull så består krypteringsalgoritmen av flytta bokstäverna 3 steg bakåt i alfabetet. Att det just ska vara 3 steg bestäms av den hemliga nyckeln. Den hemliga nyckeln i det här fallet är 3. Dekrypteringsalgoritmen är samma som krypteringsalgoritmen fast omvänd. Dekrypteringsalgoritmen för Caesar-skiffret skulle således vara flytta bokstäverna i meddelandet 3 steg framåt i alfabetet. Återigen är det 3 steg som ska flyttas. Om vi flyttar 2 eller 19 steg i alfabetet så får vi en felaktig klartext. Det blir fel klartext. Därför behöver vi den hemliga nyckeln 3 som berättar hur långt i alfabetet ska vi förflytta oss. Observera nu att säkerhetsnivån på den här krypterade texten beror helt på hur vi kan hemlighålla nyckeln, inte hur man kan hemlighålla algoritmen. Det här har bevisat sig genom åren på många, många olika ställen. Man har i vissa extrema fall försökt sig på att hemlighålla algoritmen och efter att man hemlighöll algoritmen valde man en relativt svag nyckel. Ett exempel på det här kan vara i GSM-telefonin där man använde sig av en mycket dålig algoritm som man försökte hålla hemlig. Det går inte att hålla algoritmer hemliga, därför blev GSM-systemet relativt snabbt knäckt. En open source-utvecklad algoritm har många fördelar. En open source-utvecklad algoritm har många ögon på sig. Det går inte att tillverka en svag algoritm i en open source-värld i och med att det finns så pass många som tittar på algoritmen och kan visa på om den är dålig eller om den är bra. Här ser vi en bild på hur kryptering fungerar om man använder sig av symmetrisk kryptering. Symmetrisk kryptering är en krypteringsvariant där vi använder en nyckel. Den hemliga nyckeln delas av sändaren och mottagaren. Om vi nu ska skicka ett meddelande och skydda detta meddelande med hjälp av en hemlig nyckel enligt en symmetrisk modell gör vi på det här sättet. Vi börjar med en klartext. Klartexten kallar vi för M som är meddelande. Denna klartext krypteras med hjälp av en krypteringsalgoritm. Krypteringsalgoritmen använder nyckeln K. Efter detta genomfört så har vi nu fått oss en krypterad variant av våran klartext. Den här krypterade texten kan vi sända till mottagaren.
Observera nu att när det här meddelandet skickas kan vem som helst snappa upp det. Det spelar ingen roll därför att bara mottagaren som vet vad man ska göra med meddelandet och har korrekt nyckel kan låsa upp det. När nu meddelandet når mottagaren kommer mottagaren att dekryptera detta meddelandet. Det som mottagaren dekrypterar är det krypterade meddelandet. Observera här att nyckeln som används för dekryptering och för kryptering är densamma. Det är samma K vi använder. Efter att ha dekrypterat det krypterade meddelandet med samma nyckel kommer meddelandet ut i klartext och mottagaren av det här kan då läsa klartextmeddelandet. Det här får avsluta den första delen i föreläsningen.